Berätta vad som hände. Okej. Okay. Det här var vad som hände. Och här bredvid mig har jag en hel låda fylld med 500 stycken Jumbo-tomubadbollar. Och jag tänkte jag skulle blåsa upp dem inne i Jumis nya Tesla. Och där har vi den första badbollen uppblåst. Nu är det bara typ 1000 kvar. Vi börjar redan komma en ganska bra bit. Men jag sitter och blåst upp allting för hand, för lunga, för luft, med luft, från mina lungor. Nu hittade jag den här, den låg typ i botten av den här. Okej, då går vi in till Jummis rum. Tjena Jummi, är det bra med dig? Ja, kom, följ med hit! Vi ska bara gå ut en sväng. Okej. Vad har du gjort? Nej men alltså, jag ska inte köra sen! Nej! Jag kan inte göra! Men jag kan inte få plats här i! Jag spenderar typ hela dagen i det här. Du kan inte kolla, allting försvinner ut här. Vi måste samla in det här nu. Åh nej! Jummi! Jummi! Åh nej! Det är min bil! Jag behöver hjälpa Jummi! De blåser bort! Ni måste också hjälpa oss! Stå inte bara där! Jummi, skynda dig! Jummi, skynda dig! Sluta, stanna! Okej, mina vänner! Jag får värsta flashback ifrån när vi hade panda i huset i Gävle. Kommer ni ihåg det? När vi fyllde bilen fylld med ballonger. Kommer ni ihåg det? Alltså, vadå, ska det vara en överraskning här inne? Det finns en överraskning någonstans i bilen, Jummi. Jag lovar, det är sant. Men alltså, det är jättesvårt. Men leta, Jummi! Du har ju hela baksätet också för att leta. Där bakom! Kolla där! Jag hittar den inte! Tessa, kolla lite längre bak! Där borta! Den måste finnas här någonstans. Alltså, nej. Du drygar med mig. Det finns ingenting här inne. Har du verkligen kollat i hela bilen, Jummi? Frunken! Ja. Där! Okej, sådär. Var kan jag gömma sig här inne? Alltså. Jag har fyllt exakt hela bilen, Jummi. Vet du hur lång tid det här tog? Det här tog typ 7 timmar, ska jag säga det. 7 timmar? Ja. Nej, men det här är inte sant. Vänta, vi har... Jag hittade någonting! Är det en hemlig nyckel? Titta, wow! Nej, det där är inte hemligheten, Jimmy. Kolla lite noggrannare! Kolla lite ännu här! Va? En skorpa! Du vet att jag hatar skorpor! Jimmy, nu tycker jag att du överdriver. Jag har sett dig gå och snaska på de där på kvällarna. Nej! Jo, det har jag visst! Jag är helt övertygad på att det här var... Vadå? Är det här hemligheten? Det där är hemligheten, Jimmy. Och överraskningen? Ja, jag tyckte det var ganska fin. Tycker inte du det? Mina vänner, skriv ner kommentarer i kommentarsfältet. Var inte det den finaste presenten man någonsin kan ge till någon? Kom nu, Jummi! Kom! Vi vet att det var mer saker du har gjort som brutit mot prankbibelns paragrafer. Ta nu oss igenom ditt nästa stora prank mot Jummi. Det här buset kallar jag Rör inte godiset, för vi kommer preppa ett bord här fyllt med godis. Men jag tror nu kommer gömma mig under bordet. Mummi, kom och hjälp mig nu! Kom! Jag känner mig med high five! Woo! Okej, och så sätter jag mig här. Oh, sorry, Mummi Bumbi. Okej. Mummi, hallå? Du inte färdig än! Skojar du med mig? Det kommer bli så bra! Oh, nice doodle! Mummi, jag tror Jummi kommer! Fort, spring och göm dig! Vad var det här? Rör inte godiset. PS Team Tomu bäst. PS 2 mycket bättre än Team Jummi. Godis!
kola. Vad? Jag är ett spöke! Jag är godisspöket! Och ingenting kan stoppa mig! Hallå? Tommy, det var du. Usha. Alltså, vad håller du på med hela tiden? Nu behöver du inte frysa längre, för min alldeles egna mössa och halsduk har kommit till bandai.se. Det här pranket kallar jag Jumis värsta mardrömpranket, och det är nämligen att vi ska använda oss av en fake orm som vi ska släppa ner rakt ovanför Jumis rum. Hallå? Det är du Tomu! Nej! Vad hände Jumi? Jumi? Nu är bilen sönder, jag är trött på dina pranks. Nej, det gick inte alls sönder, du ljuger du. Ser du inte här? Ja, men det där är ju... Det är spritt. Lova, du får aldrig mer göra om det här. Det är skittaskigt ju. Okej, jag lovar. Jag lovar. I det här pranket ska du och jag lura Jumi att du plingar på dörren. Okej, och för att göra det ska du och jag... använda oss av en bluetooth-högtalare, och jag kommer att koppla min mobil till den, och på så vis kommer vi kunna låtsas att det ringer på dörren. Verkar bananen var bra. Det här kommer att låta som att det är en dörr. Dörrklockan som ringer. Okej, 1, 2, 3. Okej, mina vänner, det där gick faktiskt jättebra. Vi testar en gång till. Banan, Jumi skjuter bandbollar på mig, hon är galen. Vi tar och gör det en gång till. Vi kör en gång till.